Hej, här sitter jag med Gustav Hammarsten. Ja, det här är Annika Andersson. Vi håller på att planera, nej. Julen. Vi repeterar en pjäs som heter Bagage. Det är ett julklappstips. Ja, det är det verkligen. Det är jävla bra julklappstips. Först i februari. Alltså, vi har smakat lite på glöggen, men det är en bra pjäs. Det är en bra pjäs, vi lovar. Men nu kommer våra julklappstips. Ja. Nu får du säga. Vad ska jag säga? Jo, jag ska säga att vi sitter i den scenografin till en pjäs som heter Dubbeltrubbel. Ja. Och den pjäsen, roliga pjäsen, den ska ut på Sverige-turné. Mm. Men sen kommer ju en annan fantastisk pjäs. Hem till dig. Hem till min hemstad Falkenberg och Sound of Music, en familjeföreställning som ni kan köpa biljetter till nästa vecka. Och även till Dubbeltrubbel släpps nästa vecka. Men är ni lite på G här nu, så klickar ni på länken här nere. Ja. Då kan ni få köpa dem redan nu. Ja. Och även våra biljetter till Bagage som har premierat 1 februari på Lisebergsteatern. Ja. God jul. Alltså det är för mycket information. God jul.